så mina fans, you want to go here. Idag tänkte vi göra lite trickshots, och inte vilka trickshots som helst, utan för er som såg Best You Want To Go Crew 3 så var ju ett test att medlemmarna skulle kasta någonting i något. Kasta något i något. Så att det blir så imponerande som möjligt. Mest imponerande kast med något i något vinner. Du har 2 minuter på dig. Tidbärn. Något i något. Ska du kasta en sten på en sten eller ska du ha en sten i en sten som du kastar? Det blir lite trickshot kan man säga. För det, man ska göra så imponerande som möjligt. Och idag tänkte jag testa trickshotsen som de gjorde liksom. Så vi får se, klarar jag av det? Kan jag vara lika imponerad som de var? Det ska vi se i dagens video. Jag tycker vi börjar med den enklaste och minst imponerade, Gustavs. Han kastar ju en sten i en blomma. Det var inte så jätteimponerande. Just nu, det finns inte sådana maskrosor som fanns då liksom så här, som skulle puffra ut i slow motion. Eller man ska kalla det. Men vi har en vanlig maskros här. Så vi kör. Miss. Oh! Damn, that's a spin, Brian. Vi går vidare. Okay, nästa är Samuels. Kasta över nätet in i fotbollsmålet. Det är en liten annan vinkel nu. Jag tror det här är en svåra vinkel, känns det som. Målet gick sönder. Ja, vi försökte flytta tillbaka målet, men det gick inte så bra. Men om ni inte har sett originalet så ser Samuels ut så här. Hey. Det är det vi ska köra. So let's go trick shot. First try. Wow! We made it, son. Nu ska vi göra Hugos kast. Det såg ut så här. Hold up. Oh my fucking god! Men, nu har de flyttat korgen längre bort. Så här känns ganska omöjligt. Men vi testar några gånger härifrån, bakom ryggen. Ja, vi kollar, jag testar lite. Men om det inte funkar så får jag väl gå lite närmare. För det här var ju faktiskt andra förhållanden. Det här kommer aldrig gå. Vi kör närmare. Det är ju en annan boll också för... Ja, vi lämnar ju den andra bollen här. Men vi får köra närmare. Vi kan köra... Den här stenen. Let's go. I call this one behind the back 360 no scope trick shot. Aj! Lite högre. Gör som med Hugos shot. Kobe. Nej. Så nära. Nu känner jag. Nu har vi det. Shit! Ah, jag sa det! Den här gången hade det. Dit om en liten fail. What you get, bro? Nu har vi kommit fram till Magda. Nu börjar vi komma till de svåra. Magdas såg ut så här. Där har vi det, det är mitt försök. Alltså, gör en våtlåteklipp i den här flaskan ner. I den där. Let's go. Right. Elias mamma. Jag klarar det. Next trick shot. Nu har vi kommit fram till den som jag tror kommer vara svårast av alla. Mattias. Kass. Första försöket! Som ni ser. Det är så mycket precision för att sitta där. Ska se. Ja. Eller tur. Vi får se om jag lyckas på någon timme kanske. Vi kör helt enkelt. När jag körde Hugos så funkar det ju när man gitar det. Vi får se om det funkar att gita den här. Git! Elias mamma! Oh. One more time for the motherland!
Good sign on that! First try! Take that for Rambe! Oh! Take that for Rambe! Take that for Rambe! Du vet vad jag ska säga om ni vill sätta den här. Take that for Rambe! Take that for Rambe! Yes, det såg ni. Fem olika trickshots. Vissa svårare än andra. Martin påpekade förut att det skolt att jag tog mindre skott för mig att klara Samuel sen du tog klara Gustav. Lite pinsam kanske. Jag vet inte. Men hoppas ni gillar den här videon. Kanske ger lite mer trickshots, vad vet jag. Lite min specialitet. Jag kan ju följa Martins trickshot-kanal. Auto trickshot. Nej, men vi ses i nästa video. Så ha det bra, men inte om man. Det är bra.